Hallå, välkomna till Nikes 13-årsturnering och det är lagen som börjar komma in på planen. Jag får gå lite närmare så jag får koll på vilket lag som redan har kommit in. Först har Håka kommit in och andra lag in är Kyrkundinge. Tredje lag är Djursholm och det är pojkar P02 i Nike som ska vara bollkallad. Lag 4 Helsingborg IF. Välkommen. Lag nummer 6 är Halmstad BK. Och så våra vänner från Göteborg, Guys. Och laget ifrån Söder, Hammarby, IF, FF. Och så ytterligare Stockholmslag, BP. Det är laget som har vunnit flest turneringar här i 13-årsturneringen. Malmö FF, välkomna. Haninge, välkomna. Ja, han har kört i frågan. Linde FF som gör premiär i 13-årsturneringen. Djurgården, välkomna. Och så hälsar vi Karlslund IF välkomna. Och så kommer de två lagen som ska spela invigningsmatchen. Det är Högbo och GIF Nike. Med en trio. Johan Olsson, Pontus Adler och Pontus Einevall.
Då har vi alla lagen inne på planen och välkomna till GIF Nikes 13-årsturnering som vi arrangerar för 38:e gången. Och vi är väldigt stolta att vi får hit de längst komna lagen i 13-årsåldern i Sverige och Finland. Vi har en cirka 12 lag som kommer varje år som har representationslag i högsta seriesystemet. Och sedan scoutar vi cirka 4 lag bland dem som vi tror är längst komna just i den åldersgruppen som fyller 13 år. Så ni får känna er hedrade som är här, för vi tror att ni är ett av de bästa lagen i Sverige. Det finns många spelare och föräldrar som aldrig har varit i Lomma tidigare, så vi brukar presentera klubben lite grann. Och GIF Nike bildades 1919 och har 1100 medlemmar och representeras i fotboll och innebandy. Innebandysektionen är den 7:e största i Skåne och fotbollen cirka nummer 15. Sedan förra året så har vi ett representationslag på damsidan och våra representationslag på herrsidan spelar i division 2. Och man kan säga då att division 2, det finns bara 8 lag som spelar i högre seriesystem än Nike i Skåne i fotboll. Nytt för i år och nytt för oss är konstgräset och att vi spelar att båda planerna ligger på Lomma IP. Tidigare har vi spelat på en gräsplan här nere och en uppe på skolan där lagen bor. Men från och med i år spelar vi bara på konstgräs och bara på Lomma IP. Då skulle vi passa på att spela nationalsångerna och Ulf har preparerat rösten för den finska varianten först. Så det blir Finlands nationalsång. Också den svenska nationalsången som vi har tränat på under EM.
Då var det dags för line-up för lagen som ska spela invägningsmatchen. Vi börjar med Högbo AIK som har målvakt Elias Färm. Och målvakt Melker Lind. Nummer 2 Alex Gradin. 3 Emil Moberg. 4 Admir Suljic. 5 Melvin Bornegrim. 6 Oliver Aronsson. 7 Jonathan Åsberg. 8 Linus Lindqvist. 9 Isak Gidlund. 10 Ville Ahlqvist. 11 Samuel Hjelm. 12 Hugo Eriksson. 13 Viktor Näslund. 14 Gustav Sparring. 15 Max Widlund. 16 Ture Ridderström. 17 Pelle Hansson. GIF Nike ställer upp med följande lag. Målvakt Jakob Tornander. Målvakt Linus Ahlqvist. Nummer 2 Jesper Folin. 4 Marcus van Amersfort. 6 Elias Hellman Fält. 7 Max Brolin. 8 Lukas Andersson Persson. 9 Ludvig Stenbert. 10 Axel Paulsson. 11 Fabian Alverland. 13 Lukas Nilsson Törnqvist. 15 Axel Alin. 16 Oskar Hallberg. 19 Erik Bernhjelm. 20 Olle Östergren. 21 Anton Östergren. 22 Ossian Andersson. 26 Melker Annas. 27 Martin Niklasson Kempe. 30 Jonathan Molander. Och 99 Jonathan Svensson. Extra roligt är det för att presentera tränarna för P99 som jag har varit med och tränat själv en gång i tiden. Emil och Johan. Jättekul att ni tar ansvar. Dagens domartrio är Johan Olsson, Pontus Adler och Pontus Einevall. Turneringen brukar vi inviga med en spark och det är Martin som gör det för 9:e gången. Han är 11 år gammal så det har nästan blivit en tradition. Varsågod sparka Martin. Då är invigningen invigd och hoppas att vi får en bra turnering. Lycka till och hoppas att alla spelare och ledare får en bra vecka och att vädret rättar till sig. Lycka till! Ja.